Kan du berätta hur det går till att redovisa lokstöd via sms? Ja, det är bara öppna. Man får ett sms varje gång på via träning som har lagt in då på hösten när vi får spelschema. Då kan man lägga in hela året, alla träningstider. Sen kommer det som en påminnelse på sms varje gång på träning. Så då bara öppnar man det sms och så står hela spelartruppen registrerad. Så bara alla är ibockade, så man tar bort de som inte är här. Och så bara skickar man det så det är registrerat direkt. Man öppnar ju länken här bara. Så då dyker hela spelartruppen upp här. Det står ju alla namn. Och det är i kryssat att alla är här. Ja. Och i regel så är det ju flera här än vad som är borta. Och då bara tar man bort den bocken på de som inte är här då. Och så skickar du in. Ja, så bara skickar man det. Då är det klart.